Det vi ska lösa för LKAB det är att LKAB ska kunna fortsätta att bryta malm uppe i Kiruna och Gällivare. Och det ska vi göra med hjälp av digitalisering och att lyfta den tekniken som finns hos varje enskilt bolag till en lösning som samverkar. Det är en jätteutmaning. Mm. Och det här ska alltså lösa framtidens gruvbrytning och göra den helt CO2-fri. Hur ska ni gå tillväga? Ja, det finns ju mycket enskilda teknik idag. Det finns ju batteridrift, det finns elektromobilitet och det finns ju det man kallar isolerad autonomi. Det vill säga att enskilt fordon kan vara elektrifierat och jobba ganska isolerat, autonomt. Nu gäller det att få till lösningar som samverkar. Det är inte bara ett fordon utan flera fordon ska samverka. Vi jobbar otroligt mycket med att se till att vi får energi till gruvan i framtiden som inte bara är elektrisk utan den ska ju vara grön. Utan alla de här parametrarna kring produktivitet och hållbarhet är med redan från första dagen. Hur unikt är det här projektet? Det här är nog helt unikt tror jag. Man börjar prata om digitala ekosystem. Och digitala ekosystem kan ju finnas i en smart gruva, en smart hamn, en smart stad och en smart väg. Problemet att få till de här det är att sällan finns någon som är kunden beställaren. I det här fallet så finns det en tydlig kund som har satt upp den här visionen. Och då behöver vi jobba. Sen är jag helt övertygad om att det kommer fler. Ska man nå hållbarhetsmålen 2030 så krävs det fler sådana här projekt. Bland annat ska ni utveckla batterier med otrolig funktion. Vilka andra industrier kan dra nytta av det? Det finns ju batterier idag och det finns ju lösningar som funkar. Men de funkar inte i en helt sån här miljö. Så du ska lyfta upp, jag tror det är någonstans 3 miljoner ton malm per månad. Och att du ska göra det 2000 meter under jord. Hur säkerställer du bara att det finns batterier? Eller ska det vara batterier? Eller ska det vara bränsleceller? Eller ska det vara släpskor med elektrifiering? Allt det här vet vi inte. För de lösningar som finns idag, de funkar inte i den stora skala som finns. Och då kan du göra en parallell till en stad. Hur säkerställer du energi, el till en hel stad eller till E4 eller till en hamn? Alla de frågorna måste vi ha upp och lösa nu. Och det är vad alla företag gör. Man har ju sina isolerade lösningar som funkar i mindre sammanhang. Nu måste vi få det att funka i mycket, mycket större skala. Och på riktigt. Inte pilot utan på riktigt. Och ni måste vara klara 2024. Ja. Kommer ni att lyckas? Absolut. Nej, vi har haft ett år här när vi mobiliserat och försöker hitta hur vi ska samarbeta tillsammans. Och det är lite jobbigt. Alla kommer med sin traditionella IP. Man det är lite läskigt att öppna upp sina teknikplaner och så. Men tack vare att det var ett enormt stöd från ledningen från alla bolagen så började det funka. Innovation i samverkan är lätt att säga men inte så lätt att göra. Mm, men vi kommer lyckas.